Og beinleies vil Stola og Trygd og Atlantic Airways i samstarve ved Førja Ungdomsra og Fråskaparseder Førja. God dag og velkommen til ungdomssendingsna og beinleis. Sendingen som vittjer kvart ung og lesande tagas vi. Bei seriøs og oseriøs. Vi pratar kvarja viko vid lesande som har okkran hatt skilja seg fra fjöltene. Ungmannafellene tjekast og kommande vikskifte vid romrött. Velkommen! Det som säger inte för att handla om det till så att ungmannafällen kommer inte att tjäka sig för, men det kommer att gå på in att oss om vad det är för vision som ungmannafällen gör. Vi får gärna samråd vid fyrkiparen av Voxbot, Runa Djuros, och i sätten tror man för att få vidkänn av Roa B. Paulsen som är formare för ungdomsröj. Eisen har jag på ju vara ute och pratar vi imsar handlar i Hanne om vad vi är moten som är, vad vi är känner moten för jag och vad för lite skilja. Men är vi för gång så får vi ta minna av vi tar en SMS-kapping där och det så vi tar två imiska vinningar och där sker fighter. Andra vinningen är en biljett till Voxbot och hinvinningen är så tvär biljetter till Badnafestivalen. Så hvis det några mammor som lustar vi så är det bara att skriva in. Telefonnummer är 503-025-025 och vi spyr om vad är hattarpunktet i sommarferien. Och hattarpunktet i sommarferien ska grundgivas sera väl tog att vi väljer i det bästa Sverige. Och vinnaren får så att man har biljett till Voxbot eller tvärg Badnafestival. Och man må gärna vimmerska om man inte att vinna biljetten till Voxbot eller Badnafestival. Men när vi kommer till det så tackar vi det och tar vi I Need Your Love till Calvin Harris. I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love. I need your love.
Yes, vi tar en kapping køren her der. Spurningen hva hattarpunkt i sommerferien, og det skal grunngjøres vel for hvor man vantar til hver hattarpunktet. Telefonnummer 5-0-0-5-0-5, og man kan vinne en billett til Voxbot, eller 2 billetter til Badnafestivalen. Man må gjerne vimerske hver man fyrer er vinner. Vi har kunnet ha vid Runa Djuros. Hei Rune. God dag. Vi vil gjerne vite hvor man skal glede seg til Voxbot, eller hvor det så spennende å vinne hentevinningen. Ja, så jeg glemmer Voxbot, ikke godt? Så jeg har alltid vært der vært stått løtt og til undertalt alle pengene. Så får jeg opplevelse fra klant 3 til klant 3 faktisk hele timer ut i 1. Så jeg har masse glede seg til Voxbot, bare er det vekkere sin bedre enn det der, så er det godt. Hva er det skrønne? Hva er det at de også sluker fra klokken 3 til klokken 3 om natten? Ja, det er faktisk undertalt alle dagen. Det er til orkester, Stora Paddelon, og så er det troubadorer i faktisk pausen og tar jo i orkesteren til klart til neste orkester. Så det omgår i pausa og i tonelike, så det kører alt ut i jazz faktisk. Hva annet kan man oppleve? Er det bare tonelike? Så her altså, man skal ta størst grillpartyen, at jeg vil grilla, og jeg vil gjøre knekk fra maten, og jeg vil sushi, og her Badnaland, Hoppeborger, elbilar, og andre handbak om vidja, og så vil jeg så kan Stora Paddelon, og så Badora Lutta Paddelon, og så var det kaffe, og så begynte vi lekker kaffe, kvann, og her syskos, og så er det ikke man kan få til her i Voxbot, det gjør så. Er det så løs at alt her byrst inn i eisene, kvann og syskos og det? Ja, alt blir inn i øyne, alt det som vanlig Voxbot inn i øyne, så det går ikke bedre. Men når blir tiltøkene for de unge, altså nå nevnte hun ikke badnatiltøk, det må vel være 4 om dagen, altså fra klokken 3, men når skulle de unge komme om man? Vi lagt klokken 3, og ta blir badnalandet bare veien, til klokken 90 kvaltene. Her vil jeg ha alt for bøttene, og faktisk langt i holdt 4 blir fyrstjesten av Stora Paddelon til Beiner, og han veldig kjent med til unge, helt unge vi nekker hittet, og kanskje nå blir han kanskje til de eldre, og 18 Beiner så blir det eksperiment, og så kommer alt til store navnet, så vi tar gå til bedoren 18 der faktisk. Det er faktisk store navn fra Hagfyra langt. Ja, man kan til dømes høre Kabak Nord og Nico J. Kan så avdukke nær tever og høre et eller annet slags grunn ordentlig? Jeg minns ikke det tever. Nei, vi skrev ikke ut mandagen, og ta et store navn, og jeg tar søndag aften fra ja. Så det er spennende ved det. Jeg har faktisk til at alle navn er faktisk rettelig stor og god, så det er faktisk høyeste navn fra begynnelsen til enda. Ja, men jeg og Boy, vi gleder jo knæsten å komme. Absolutt. Det er deilig å høre. Jeg håper de får en 100 der Voxbot nå, og vekker sin bedre enn det, så det er fantastisk. Ja, det skal bare ikke rekne, så er det glede. Så er det glede, ja. Super, Rune, tusen takk for det. Selv takk. Vi får bare beint til et le. Det er Smenga Denga, som til dømes eisen vil høre til Årsens Voxbot, og det er leie fra Bygd til Boy. Förjar, Ajan Odjar, Believe och Dodger som minst till Hetta förlåtla förjar, Kjemar Maragrin, fuck om Dersin Hetta förlåtla förjar, Ajan Odjar, Believe och Dodger som minst till Hetta förlåtla förjar, Rotla förjar Jag var född i forsen nån, vi du skriver lösen nån i lången nån, 90 millimeter i munnen nån Aldrig runder för aldrig när renna, skriver till min penne för att bränna Hopp ju i min tracksuit och aldrig att sälja, lär mig fortälja Är det svårin utan fridja multi, Solroy, Norroy, Brixton, Bully Jag ser en sjukt hospital, renner runt vi Näkter kallt och klättar, kräder fokus stränger Och flättar alla kapisna upp som väckrar Och hetta prättar, SD-a njåra keppar Hjärta väckrat av ett egen i sända Tur i kjolt och flåfär är inte ländför Men högra hand alltid jag ger att ta beter Fucka ifrån ska vara säter, färg karaktärer Utjöknen allt mina problemer Hetta förlåtla förjar, Ajan Odjar, Believe och Dodger Som minst till Hetta förlåtla förjar, Kjemar Maragrin, fuck om Dersin Hetta förlåtla förjar, Ajan
Arjan Ojar, vi liv och dodger. Som minst till. Hetta för utland följer. Utland följer. Utland följer. Välkommen till följer. Här changerar bara, säger hört, kört med kött. Först ska Higva sidor skarpt, vid lidja nummer 1. Grönt krävjande, vi tog det där som elen i stora ståen. Känner positionerna, och inte bättre här. Ja, det är vi då rätt och från Västmanland till Skåpon. Och skåntlig klagsvoj. Allt mot i svart som hjärsta är lagt och för ett tjej, men vakt och allt och vi tänker ord så kom och fucking fylka om att börja folk sia. Fuck Paul Watson. Sugar jobber för en grej vi grinda knöjd. Sigmar och Jibin så gärna mynda och tror vi kommer stormande. Vi fotlar i fjär. Om bara ner och så tråknar vi där. Svänga denga, tror inte längst i bor hundar och pulsaren i rapp i er där och nu tundrar. Hetta för utland följer. Arjan Ojar, vi liv och dodger. Som minst till. Hetta för utland följer. Jävar mara grinn. Fuck om gärsin. Hetta för utland följer. Arjan Ojar, vi liv och dodger. Som minst till. Hetta för utland följer. Utland följer. Utland följer. Vi tar samman i hand, vi smäckar bajta höd. Så där blir det fest fast, står det bera en klart. Först rapp, jag vill gärna rönt och slå allt ner som hörs. Representera varje bygd och varje art. Här är det vi startar. Kvädis norr, 6, 5 och 4 väst. Topp om båda törvar, bjärtingar väst. Och röjna flow av vi jag och ni som har vittläst test. Och i allt vi ger det gör och mat och respekt. Kalta fötter möter chansa lite och intelligens. Watchinga blow, tjutsi klävar och är synder orsthält. Ötler och blåster, vi skyltar per på bättre. Fuck black sheep, vi drätter blower and och bättre. Stand över ratten, rydger som den säger på. Bränna turbo, bläsar risen och chattlingen om kak. Lätt det förutsätter märka, heter rakt. Du smärtar, du heter in your face som du märka. Så kom nu. Hetta för utland följer. Arjan Ojar, vi liv och dodger. Som minst till. Hetta för utland följer. Jävar mara grinn. Fuck om gärsin. Hetta för utland följer. Arjan Ojar, vi liv och dodger. Som minst till. Hetta för utland följer. Utland följer. Utland följer. Veist du at din lærere kan bøyleggja bøyligere skolebøker til tøyn og tøyna vinner? For ikke alt av fotlandprøys at du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. O til frema for leseromkurve i førgen. Nu lackar vi prisnar och ägfärstrykt, setusa-trykt och impulstrykt vid 20%. Prislätchingen blir 1. juli för alla privatkundar. Självverskande, självande. Trygt, huxar om te. Psst! Men still åkorste, så først du avslåster kring alt landet. Arnas av lysningarna har hørt vid leie fra Bickelboy til Svenga Denga. Her som jeg skriver, jeg er ikke sikker på om jeg fikk spørninger rett, men jeg sier spørninger om at det. Hva er hattarpunktet i sommerferiene? Og det skal grunnkjøves for kvui, man vantar hette over hattarpunktet, så kan man vinne en billett til Voxbot, et eller 2 billett til Badenfestivalen. Og om man ønsker å få billettene til Badenfestivalen, så må man gjerne vimerse til. Telefonnummer er 5-0-0-0-5. Ja, vi kunne skjønne jeg som minner av at Fråskaparsetet har en omsøkende fresh som er 1. juli. Og Fråskaparsetet kan man med landa lese av førjamarsdeltene, nomsvisende-deltene, så samfunnsdeltene, naturvisende-deltene og sjukrøkta-frøy-deltene. Og man har framveis nesten 2 veker til å søke. Jeg halte vi færbar og gjør om vi får gester innast i studio, til vi ungmannafellene. Og her så vil det ikke kjæk, men ettersom dere har siste sending, så vil det mer en sort hyggelig prat vi ungmannafellene. Og vi spelar en etter fra Voxbotene. Jeg vet ikke om du vil presentere det på igjen. Jo, det kan det godt. Her vil Carpac North, vi lærer noen Army of Open Arms. Look at me now, into my eyes, let the journey begin. Cut loose all the ties, you're the sun in my sky, the wind in my face, nothing's stopping us now, we're on our way. There's no start to it all, a place to begin. When you woke me up, I wondered where I had been. You said we only live if we're willing to try. And when I saw you smile, I knew you were right. So let the light back in, we're coming with an army of open arms. You let the love back in, we're coming with an army of open arms.
open hearts. Let it in. Oh, let it in. You let it in. Come and meet us with an army of open arms. There are souls to my left, empty of hope. There's the one to my right, helping me grow. Destination unknown, but we're in good hands. We are moving towards a new day. So let the light back in. We're coming with an army of open arms. You let the love back in. We're coming with an army of open hearts. Let it in. Oh, let it in. You let it in. Come and meet us with an army of open arms. Look at us now, into our eyes. Let the journey begin. Cut loose all the ties. We're the sun in your sky, the wind in your face, and we're moving towards a brand new day. We're coming with an army of open arms. We're coming with an army of open hearts. Whoa. Come and meet us with an army of open arms. Come with me. I let the light back in. Yeah. Oh, I let the light back in. Let it in. I let the light back in. I let the light back in. Fra Nico J fra fra Carpark Nord fra vi er til en bølg, Nico J, som eisen vil høre vokst på. Og da var en gammel sanger In Day to Bay. Okay, hvis du fik at vide, du havde en dag tilbage at leve i, hvad vil du så gøre? Hvad jeg vil gøre? Jeg tror, jeg vil hæve lidt penge på min firmakonto. Løb ned og shop den bil, jeg altid har tænkt på. Vink, når jeg så min nabo. Hallo, jo, bilen er ny og 24 tommer alu. Jeg vil have den pige, jeg elsker ved min side. Køre ud mod vandet og ikke til noget forgivet. Jeg vil ringe til gamle venner og kærester og fortælle dem, at de har gjort mig til den, jeg er. Kig mig i bagspejlet og sig, hey, det er godt nok. Sæde tilbage, vinduet ned og volumen op. Jeg vil give en fuck, hvorfor jeg var her. Bare smil og nyde af det var jeg. Jeg ville samle mine venner og familie op og køre videre ud mod vandet i en samlet flok. Så vil jeg tænke på, om jeg har givet nok igen til dem, der har givet mig så meget af dem. Jeg ville parkere bilen midt ud på vejen, og der skulle være musik, job, min egen. Og alle ville smile og bounce med hinanden. Barbecue og kæmpe bål på stranden. Jeg vil sige til mine brødre, at jeg er stolt af dem, at de skulle forstå, hvor meget jeg virkelig holder af dem. Jeg vil sige til min mor og far, jeg elsker dem, og spørge dem, om de ikke skulle prøve at finde sammen igen. Fortælle mine venner, at jeg tror på vores kærlighed er større, end man kan sætte ord på. Og jeg vil finde min kvinde og sige til hende, at jeg havde lyst til at leve videre i hende. Og solen ville gå ned over vandet, mens jeg røg en sidste Blå Kings. Drak et sidste glas rødvin, vind i håret, rockstar briller på. 23 år, vi ses mit Dannebro.
ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Jeg vil egentlig ikke helt vide, hvad jeg skulle gøre mig selv. Måske kigge mig lidt i spejlet, slå tiden lidt ihjel, forlade mit hjem med mit yndlingsgear på, de hvideste sneaks og kappen lidt rå. Jeg vil lade bilen stå og bare slender gennem KBH. Tænk over, om jeg havde noget lidt af det, jeg ville nå. Om jeg havde sat pris på det, jeg fik, om jeg havde givet for lidt. Og ønsket, jeg kunne nå at takke dem, der føler vores shit videre. Hun det helt store stop, I don't know. Måske et sidste måltid på taco shop. Gør ting, jeg normalt ikke gør. Stop den smukkeste pige og forfør hende, som jeg aldrig havde gjort det før. Tag ud forbi mit barndomshjem. Fortæl min mor, min far, mine 3 brødre, jeg virkelig elsker dem. Jeg vil samle mit team, mine venner, og sige, at jeg et eller andet sted ved, at vi ses igen altså. Vi vil hit for en club, se godt ud og spille lidt smart, intet andet end love. Og dankort i pendulfart, og jeg vil pop den dyreste champagne. Sige til mig selv, vi gjorde det fandme, forlade stedet og sige det til nogen med et enkelt glas i hånden og en slukket telefon. Grin lidt for mig selv over en joke, vi havde engang. Inderst inde nok og svær en lille smule bange. Dedikerer en sidste tanke til min familie og mit crew, og til pigen i mit liv, jeg ikke har fundet endnu. Velviden om, at hun er dog et sted, men fuck nu det. Jeg har fået så meget med, og jeg føler det hele mere end nogensinde. Med Nexus på brystet og oprejst panden, og jeg er alene med mig selv. Jeg har det sgu godt og forlader det afsted, inden solen står. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Ingen dag tilbage. Tilbage. En dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. En dag tilbage. Live har det her, det var en dag tilbage, Jannik og Jay. Og vi da nu finner videoen av ungmanna, 3 ungmannafellene, og eftersom det ikke er så, det er ikke tjekket det, så det er ikke lukket formelt som det pleier. Så jeg hadde bare at jeg kunne slippe at introdusere deg selv. Hva vil du begynne? Ja, jeg kan begynne. Jeg heter Elsa, og jeg er ombå ur Unga Tålde. Ja. Ja, jeg heter Rebecca Manuela Berens, og jeg er ombå for Sosialistisk Ung. Jeg heter Rane Andersson Skalum, og jeg er for Ungkrim i Flatsen. Ja, Rane har jeg ofte er en fyr. Ja, åpenbart. Ikke først fyr. Det er bare det der ikke prøvd fyr. Nei, tvart, det er... Jeg kan nå finne ut en og tredje. Nå var Johan Eli arbeid, for jeg husker. Men vi bygger bare. Og det som vi har spiller deg noen, vi bygger bare til altså. Det er hvert stenter Unga Tålde 4. Ja, Unga Tålde, vi vil alltid arbeide for en salson, sammanstånd og litt for konførjon. Det er, så å si, at hovedsmalene. Og så er det normale eisene. Til dømes nå så er flytta folk en sårspurninger, og innflyttar som helt. Ja. Nu kommer vi til å lykke, Johan Eli, velkommen. Ja, takk. Men vi får bare bojere. Ja. Så til ungmannafellene til Janarfløtsjonen, så vi bytter akkurat virksomhet av Janarhuksjonene. Og dette mest så at vi kan innfri en lotfattlige høvåndsskatte som trykker at det allmänna kan veita ötlom borgaren nægge grunnleggende tjenester, så som sjukhus, allmänna hjelp, hjelp til folk vid serion tørve, utbygging og eldrerøkt, og så framvis. Ja, takk for det. Hvor vil Rane eller Jan Eli? Hvor visst? Han peker med, som man sier. Ja, nu har vi vært nægge ferner her og kjærkast, og jeg bytter meg inn at de fleste vet at jeg glomte hva vi standa for Ungfri Miflatsen, så jeg får ikke hørt at tro ut her som jeg, til det vet vi er en kristendemokratisk ungmannafella som er med å være steinalder litt, vi sier vi er smavis konservative som er nøytjon, og minne konservative er nøytjon. Men det som vi med annet fokuserer nok snakk på
kan man säga ästa samma som overflocken fokuserar nästan på att vi skulle inte bara lägga oss ner lätt så innan vanta folk göra några fyra och så klarar vi dock eller säga att vi stinker hött ner sant så går allt fram vi att stormen roja det bara men vi måste röna ge och själva för att klara och vi måste döma så vi snackar när kommer fram det kommer på så grepp på att producera själva och kunna skapa inte bara vanta att inte hända så själv. Men det som också för nu kör vi alltså vi har några ting stopskaine några kampanjer så vi att för köra baserat på vår politik och inte minst familjepolitik. Men det låter så spännande vet han norrländska boan eisne vet jag har engagerat mig i den norrländska samstarv mellan kristendemokratiska flockar i norra London och här kommer så glädjas om att danske kristliga danske unga kristendemokraterna har enterstående fälla och vi får så alla hittast i häst i Norge och Ireland vi får till unga Norrlandareje så vi fokuserar nog snägt på det hemliga vi att göra kampanjer lötne och så fokuserar vi nek på den norrländska samstarv lötne och det ger en dimension i att kunna samstarva först om landamörsk och om att bergas vid Kristovyr nu i Norrland. Ja, tack för det. Jan Eli, tunga släppa. Ja. Spårningen går på att vi huxa grund för det. Ständer vi, ja. Ja, det är så snarare att huxa ungdomsfället till folkavlatsen och det är så säga jag det att åker ett högravent ungdomsfället och huxa hever faktiskt jag ska säga men jag har som enaste ungdomsfället i förrjön som egna stämningsra så jag inte beinat efter av att fylla stämningsran till målslatsen men det har egna stämningsra och grejer så hjärtamalen jogen till kanske jag vill inte snett sånt där hösta det kan lösa skärpa jag tänkte har folk att ju säga fin och också de uppbyggnaderna som hotnastiden här samfunnan uppbyggnader är det viktigt tror jag menar att pengarna tar du för under en uppbyggnad det följer närmare till någon då och inte ståndarna så snarare att du sätter pengar av på att han på att han närmare du har inte ligger då bara blägga skuffalt omkring stan som inte brukar veta något eller brukar på några fancy skrivare bord där det ska vara men är det man har det inte bara där och sjukhus är till startar man och jogna för att privatisera några sjukhusversion som möjligt jag snackar inte om för att privatisera så sätta brukar göra men att privatisera så att ta privata att bli in att bjöa sjukhusenaste så kunde få kappengar kanske ankor klarar att bjöa bodjasta hjärtoperationer Samsung som tar klara för bättre istället så att nu får kanske bättre och få bättre tjänster för att lägre pris. Det är inga som kan hämta till att få så med tjänster för samma pris. Det kan bara bli bättre vid att privatisera sjukhusverket, privatisera äldrevården, bjuda ut till privat att göra arbete som är det här men det är väldigt allmän och betala det men det privata tar fram att istället för att ha allmän starfolk. Och part av fälla skatten han ligger läcka eller kanske hela tiden ta ner av. Det är några meningar part av fälla skatt. Och det där har stolen ut ur vindlöven och ta sig att för det ligger ju stolar en privat och i vinne. Tog till att halta konsten ante vinne och det är faktiskt det som drev vinna. Och så ett mål som hejet här var att måldrottningen har stått inte någon sålte faktiskt helt att hon är så kort på 20 000 nu va har du måldrottna och till starta för det det bästa är att stäcka måldrottna stått inte det är inte löj att man har klamsarna fingrarna har gal nu då arbete han har för något att ska betala för det är jag know det löj en hoxnar har det här va och så menar grejen att man ska kunna använda och styrkas något om i värsta hon och följen som möjligt. Jo. Det ger man inte behöver skatt. Vi är nog så samt om det är riktigt. Det har vi funnit. Jag vet inte hur ser vi in. Åker det. Ja, åker det. Men nu också ja alltså vi vet ungefär en sak. Vi var ju förresten ta i Finland minns du det? Vi var Norrland unga Norrland. Även oss. Och då snackar vi näka om det här. Jag är redan. Kan du lura bara gräs inte mer fråga det var för en tur?
Ja, det var jag tror att till en av år så hittades ju Norrlandarai och ta för och parlamentariker och över här banar och minister över möten som ministerranon och så fundas det om norrländsk vidskifte och om hur man kan arbeta felaksomt. Och det är ungefär så Eisniver och här var såna session kallar det så en konferens orienterad gamla kan man säga att det är vuxna politiker som är placerade. Och så kan man räkna avska här och här var det vi det öll ungmannafällen i förrjun stå samman om ett mål och ta vara fördöma ES och det var politiken som man kallar och kallar för det imperialistiska diktatorer till ES motvis smartphone som vida bättre än ES. Och det stod här det var ölla gott var det faktiskt det var deilt upplöst ju öll ungbarnafällen stod samman så samt och osans som man kan vara om avsöker så vet han några som öll konstant samman om och här femmas så åter i häst men för att knöta på det som jag nämnde så ser ungbarnafällen jocken är reisner vi till att få sig jota linjalerna väck som klamsar folk av frinkarna som arbetar för nek och vi kan inte inför det att det ska straffas för arbete det ska helst för himlen och ska få lön för arbete och vet hålla att ungdomar spelar nog som man är och vi skulle helst ha låta förtjäna några pengar och man skulle faktiskt stola de läsande en mer marger ut det. Ana för att skriva vet att läsa bara faktiskt svårt att det vet helt att det är stort det hvis man kunde få bonus som mot karriär. Men det blev faktiskt också ett livs. Att ta det att vi tar mot uppskott och kunde ta det att share stolen. Och sista samgång så sätter jag en quiz per share hvis man stämmer för share stolen låt dem bara ge en golar ut så för att läsa för det går karriär för hackerstol till för lackkarriär för lackstol men det fattar inte gå görs. Ja, men så för ju rätt till kom bort. Hur snack är det du tycker ungdomsfällen så är snöglanda. Ja, och i SO där har vi 5 limer om dig. Och ja, jag vill säga att tredje att han är ölig aktiv. Så jag vill säga att vi är ett av mest eller vi är till ungdomsfällen som har mest aktiva limer i öllförn en av dem. Vi ser mest men en av dem. Det ser aktivare, vad är det så att det mötas ja, att vi man möter upp till fontener och är vid olika tilltag och ja. Och är det ofta ditt köpa fyra sådana fonton och tilltagande och så? Ja, alltså vi tar lima font ena för månaden. Så det visst är också ämne som är aktuellt akkurat då. Så mötas vi sånt oftare. Så fonten här checkas vi om aktuella ämnen och göra värst vi och i fjällmiljön och motmäla och så vi först köpa ett för tilltagande äste. Ja. Alltså, hur aktiv är det i unga tjål? Vi tar alltså nu då producerar så har vi en stek men annars så har vi ett öppna fonter andra kvar mycket där. Och så checkas ut äsna vi har akkurat haft en det här som vi tog så om flytta folk om vad vi skulle göra för att ta emot flytta folk och hur vi kunde göra och så har vi äsna 100 kväll för att styra om samman allt det. Ja. Tidigare ju var här inne ofta så man vet att tidigare för en aktiv men hur är vi resten av flocken ungdomsfällen tycker jag? Så och alltså vi har var jag minns inte akkurat hela så ständer det man listan jag men vi är några aktiv alltså vi har köpa så när vi har nämnt och hon är rumna stor står på att hamna vi vilka nämnt när fjör till att det var så som att tog i alla font när vi fick vilka att tjej nämnda limer och så tvär vara sesser men vi har vi tycker till alltså öppna fonder så en kvar som är limer i ungdomsfällan chockon kan komma och nämnda font och chockon vi det är det som finna Facebook och så har vi ett annat skipa fyra regellion fjör sälja regellion checkfonton om imisk ämne och komma jauna vi vi läsa bron men tas vi då just innan för ochara egna regin och titta vi där vi i allrine några av dem och finns ju kunnande font till dem för hälsmallaran och kvart sker här ute och vi färs runt med allrine nu rockte vi där nästa vi mätta mar i fyra Lucas som är vad Timon onkel som är oj fellan som är AHA jag inte alltså upplysning kvar är det egna som gång för sig kvar är det egentligen som lökten ger kvar är det som landstyrelser och kvätte månaden med eller det några månader och så vidare kom man till så för ochara förvända former och Hattler Arena som är fyra fick en flotta karaktär för uppgången till honom så har sett någon köttman för att undervisa om av politiska ämnen och samhällsliga ämnen och terrorna vill liksom att bjöa ochara lemon sen upplösning kanske som man inte fär annars. Ofta stannar folk också spridande att det begynner blanda sig om politik och sen främmande i fyrte. Så nu rönar vi att
slåsa faktiskt spegla in och röna att få några yngre krafter till. Nu är man väl bara gammal i ungdomar för att köpa. Jag har alltid haft när tror inte det är efter eller så är kulast ut kanske. Nej, inte en kallt där eller så. Så släpper jag vidare mer. Så vi måste redan få det yngre tag i. Det är allt som ska. Ja, de flesta jag har så allt som sitter väst 40 runt 20 så gammal. Okej. Jag tänkte att man förnärmelse eller? Nej, det får nästan. Ja, Rebecca. Ja, alltså nu tås det om till att de vidare kanske inte någon äkt till att vara vi en ungmannafälla. Och själv kan jag säga till att jag har väl lärt otroligt nekv via vara vi i SO. Så jag vet här var nekv männingar till stök. Här är professionellt folk utan och fra komma och grejer från imenskon evnen och på en objektiva måte. Och så checkas vi detta. Och akkurat han den här processen här halt ger öliga lärorik. Och det ger till eisen som är det jag syns ovitt om politik kunde komma in och få ett synt mer inligt ut. Och det halt ger öliga viktigt att öll känna till att man kan vara vi. Att det inte är bara fyra folk som vidare nekv fram undan. Att man ens kan lära. Ja, tack för det. Jan Eli, du kan stå på förklara syndrom också. Ja, också är att just ett öjdaktivt ungmannafälla. Det här ses ganska bara oss en fantastiska, einaska plattform i färgen här man är fullständigt objektiver att man spelar till. Nämnde akkurat i jobbarna just. Det är slett inte präka att vinstravände fjällmilla heimen som lever i färgen. Det är gott att lov. Det är en fantastisk författarastand och allt. Här har gått aktivt till nog bara en sändning alltid jobbarnas hooks i 20 veckor och tar vi hooks upp till bina över vid till sändningarna. Och det är nog för det att skriva nog läsare av brev. Prika nyne. Och i sista var det grejer i Oxford och att man står EUC, European Young Conservatives, till en sån samman en balk som teker att konservativa ungdomsbalkarna och i Europa samman. Och i år färdig så tar för 20 år i år så och för till Cambridge i år. Vet inte akkurat hur några limor sända till vidare helt för västern. Och det var det öll nämnton och ONR. Ta var också 5 nämnt nu har så en ekallig material. Det är ett varm en så sagt i ord. Huxa har varit aktivt i några matar mot kanske andra ungmannafälla så Huxa en av ungmannafälla som finns en politiker av allt annat ting. Han samlar det. Och det var en stor kampanj och i Huxa 40 för att få hans in. Så Huxa är rätt öjliga aktivt fälla. Och det här var och det här var första där medlemmar så högra fond att samla som. Så det var och vi såg också andra ämnen var aktuellt och det måste inte kunde böjas till ett första där gången så tog man upp fond för nämligen här var läsarbrev ute. Och jag ser att och vi följer en stor lojalitet mot målflottarna. Det är några ting som målflottarna inte kan leva så att säga. Så man inte tror att målflottarna ska hålla sig till några normer men åker avbrunte kunde jag säga kanske att inte mer och provocera sig bara till. Till jag inte gör massa allt det. Så jag ser också är inte för att repa om åker men jag alltid är det aktivaste ungmannafälla för men det är inte hårt bäst och brukar inte karamellblick. Men jag också inte nöt du målfälla. Hur sökt tillknytning det har till målfälla? Och det här var två ur nämnden till åken är limor och flockslästeln till målflocken till åken. Och det har ett öliga gott samband vi faktiskt alla här politiker som är i målflocken. Det är öliga beinsamra hjälppunkter att det är några och det här var helt ett tilltagen i Logshöll. Jag minns överhuvudtaget. Det har gått ett år sedan eller halvt år. Jag minns slätt. Och ta heigur Jakob Westergaard här som grejt festivalne och det vill Nygaard grejt fra om nutje skattaskipanna och så har jag haft att med Erik Winter Paisley en KU alltså konservativ ungdom i Danmark här han helt ett sky om retorik och skrivande och det så bra faktiskt och här var så limmer ur någon man för vi tar det avvärst sky så att och gröna skipa för imenskon. Huxa här var allemallistan här och några limmer minns inte negativt. Men jag ser aktiva limmer alltså bortsett från nämnden måste välja en 20 trätt som är aktiva limmer. Okej.
Hvordan vi tykker om de unge tjåvalde? Hvordan er tilknyttet har tid til tjåvalde? Jeg vil si at vi har et øyla godt samstarv i okkar tinkmanning, og altså, det er ikke problem, det er alltid glede, altså det møter opp til tiltak som vi kjøper for det, og hvis vi så kjøper vi tiltak som vi tar bruk for noen utan for at lære noen noe, så er det alltid det vi får arbeid ved. Ja, og Jesu? Ja, vi da var eisne et øyla godt tilknyttet til akkurat tinkmanning, og de som i unga kjål, de møter eisne øyla vel opp til tiltakene som vi kjøper for og stålokken, og så har vi eisne finnet 5 uttøtslig oppskudd løtt fram at tinge her som et ombo for Janarfrøston har lagt det fram 4 okken, så vi føler ordentlig vidt av avvarskan. Ordentlig? Ja, så vid ta 2012 ta faktisk helt det var Hattler og Daniel som tog sti til at enda sånne feller ta bland der på i ta blev jeg var ikke så spilsende av hvordan indien vi blev i alle prosessene til flotjen. Vi har et øyla godt samband vi målflotjen, altså hast vi ikke beinleis altså jo sånn man tenkte det målflotjen, jeg synes ikke alt altså, man får fortelle en styrk og man får kunning og man forteller forskjellige ting som de har en erfaringer som de unge ikke har og vi unge ikke har sier unge ennå, men det er som vi ikke har som man kan lære av timen og tar vi til her spørninger, så det sjån til fus og svære at det sier ikke alt. Vi tar også en flokkstøtten, og så har vi tinkmanningen og landslagsmannen. Og i flokkstøtten her er flere personer, og så tinkmanningen, og så er det okkar minister. Og det er øyla gåa vi at gjøre, og eisen tar det snus om vel, så står det sammen bei ungbarnfeller i morgenflokk, så ser man om kampanjerna. Ta var det ungbarnfeller som tok det største lesse, og det er vel eisen rett. Man berges för såna sök. Det unga pleier har sånn bare orsk og klar for til oss og tøymaner om morgenen. Men det som er helt interessant, sier det til at tøymaner som kommer her til er veldig av, og man vi etter prosessene, så stekker det ikke her. Men vi var eisen vi i prosessen i 18 år, at det kommer til samgång og samrøyngar, og det er mye tingene her på henne. Altså, man vil tidsen på rå, og innsyn ut av store avgjørende til flokkene. Det er alltid at politikerne skal ha størst rås for det. Det er ikke en kjøltfyllt, ja. Og jeg tykker, nå vet jeg skulle si himmelflokken, jeg vet bare ikke åkken her, vi ser takksam for at det er inntrykken at ungmannefelle finnes løyve til å være parste av snir, og ut de store avgjørende innan flokkseisene, ja. Det er en stor styrke jeg har, at det handler jo eisene for disse vårflokkene at alle opp nødja politikere, og det handler om å finne felaks det, og det blir ikke til, man kan ikke si at ungmannefelle er 100% separat fra vårflokken. Nei. Finasle, men jeg husker jeg spør en spørning til Nødt, omkring de kan svære. Vil jeg tid vimmela følt seg at melde seg i ungmannefelle? Hva vil? Ja. Elsa? Ja, jeg kan helst ikke vimmela øtlån, og det er så viktig å minnast at om du er hodla for i ungmannefelle, til dømes unga kjålde, så er det ikke så at du skal vite alt om lover, alt om fyrstjuvene, alt om mål som vi tar i utidget eller som vi mangler. Altså, alt det der kunne vi lære, og man lærer helt sikkert utrolig nek. Og det er utrolig stolt. Ja, hadde vi så sørste året i her som prater med om det. Nå var det så ikke nægget tjekk, synes du bare vinner litt tonen i det. Men vi er etter 18 som kommer, men vi kan ikke minne av kappingsene som vi har. Og det er kvart vi hattar, vi kan sende sms inn og svære på kvart hattarpunkt i sommeren og verre. Og de kan vinne 18 vokspassbillett eller badanfestivalbillett, og telefonnummer i 5.025. Eller hoksa.fo. Vi tar en og le, og så vil jeg nægge løsninger og tøyende, og så vil jeg datter. Og le vil Get Lucky with Daft Punk. Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Love. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cause to the stars. She's up all night to the sun.
present has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get. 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 We're up all night to get lucky. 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 We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi Førja ungdomsra og Froskaparseder Førja. Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi Førja ungdomsra og Froskaparseder Førja. God dag og velkommen til ungdomssendingsna og beinleis. Sendingen som vittjer hva ung og lesande tagas vi. Bei seriøs og oseriøs. Vi pratar kvarja viko vi lesande som har okkran hatt skilja seg fra fjöltene. Ungmannafellene tjekast og kommande vikskifte vil romrødt. Velkommen! Nu är vi ändå kom till sidan parten här i Obanlies. Det som vi för att här var i sidan till man till vi får Robert Paulsen från för ungdomsra in att hosa. Och vi där är mer när just några samråd vi några folk startfolk i SMS och i Gällene och i Matas och i Skoltje om vad moten är i sommar. Vi tar en sms-kapping, spørningen er hva hattarpunktet var i sommerferien i år. Og det skal grunne oss vel fire kvøy, tog at beste Sverige vinner, og telefonen var i 5.025 og vinningen er en billett til Voxbot, eller om man ikke da, så kan man eisen få tverrbilletter til Badnafestivalen. Ta mamma så vi mørker. Og om vi får råa inn, så får vi da spille et le, der vi kisha vi Die Young.
Hade var Kisha vi Dajong. Velkommen i studio, Roe B. Polsen. Takk for det. Og da skal vi snakke om for ungdomsra. Først og fremst, hva for ungdomsra? For ungdomsra en paraplyorganisasjon som dekkar iver atlar der ikke udrottelige badna ungdomsfellesskaper i Førjøen. Vi i omlai 26 fellesskaper ui for ungdomsra og en 6.000 limer i alt. Så hva er man en sort ra? Ja. Det fyrir at lukka som til gård så interessen tja de ungdomsfellesskapen som det. Men det primæra som for ungdomsra gjør til for ungdomsra var et stol til verskatlander og til de fellesskaper som Så øyland ikke av fellesskapen som for ungdomsra. Terra rakster nästan bara fortsätta att utanför för ungdomsra. Så tar vi väl vi kan ekvom. Hur fellesskaper dömes under för ungdomsra? Ja, här allt som inte idrottallet. Det vill säga att här politiska ungdomsfällene, här skotaner, här Amnesty och Blåkross ungdomar, dramaverkstäder, tonlaga samtidigt growth, gott, här Kori experiment, här nekver fellesskaper som. Hur spelar det till att toårsformare? Ja, det en god spurning. Jag kom vi nevnt för ungdomsra för gott 3 månader sedan. Och det är väldigt spännande arbete jag hade i Sjolver. Det är en väldigt fjällbrott nevnt. Här sitter folk som på alla de fellesskapen som och för ungdomsra. Och så tar jag att han förhandformaren valde inte att loppa efter, så helt jag skulle ta chansen. Vad gör du så som formare? Det du som skipar för Ötland? Vi har en skrivare som sett i starv som arbetar kvar där vi den projekten som vi arbetar vi. Så jag ger mest iverordna ja. Alltså det är att men nämnten lukar som kommer samman och tar stöver till Kavislagera och det så onker ting som skulle ordnas i mitten tar fonten som nämnt så det något som heter Tachmaria samma vi skriver den. Det är så jag fullt jag för det jag vet att du har starv så nu så hur snäga tror brukar man på det också ofta hur ofta hittas det. Jag har ju ölat mig personer vi nämnten hittas som regel 1-2 från månaden att det kan stå över till inkomna undersökningar till dömes som stol och så brukar jag ta väst av väst syndrom såna aktiviteter är det akkurat nu senast när jag har brukt rättliga att vi på det som man säger samma vi skriver om vi kommer ut i en bokkött och såna så det är nog snack fyra jag arbetar lika här vi ska man söka om forskjelliga stol eller få alla fellesskapen stol för att det kom. Ja, alltså vi vet att först och främst stol till de fellesskapen som i för ungdomsra. Det kommer till fyra vi gör andra projekt som till dömes så sändningen som det är snäva stolar. Men det är så läs att ta stolen som vi får han vill dela det vidare och han vill byta så att en parti för en stolsgrund här som felen så kunna söka ut till särskilda verkskattlander och resten vill så faktiskt byta ut i mitten till fellesskapen som är och det har byta ut att en liklig och snäck för lokalfält det här var också en limer och så framvis så till det är några fel som har nekva limer som får och så några pengar för ungdom så till Kaffe traders kan man till dömes Lucas oss för att få eka stol eller vad är det för verkskattlander? Ja, det är faktiskt ekvilia få trader. Det är faktiskt nämnt att ta stövel till på en enstång före. Men huvudtraden är att det ska vara samfällsskackligt och det ska vara bort någon ungkona gackne till huvudreglan. Och så ligger det att nämnt att definiera på en enstång före och mäta om det är något som vi vill bruka pengar på. För jag under tilltag standard så S4 utöver att vita stol. Ja, vi röjna att göra under ting eisne til dømes fyrir at ha skrevet denne kapping ut vinna lærling her som vi arbeidsløsmiddel ung var nok så høgt så vi setter denne kapping på beinene her som setter at alle de 4 tøknar som setter en lærling av som 2-årskeie hvor vi lota kasten om å vinna lønna tja lærlingen det første året ja. Og det er helt så til effekt at selv om at det samlet tale til året til kapping i kortet det samlet tale av lærlingen var lagre til året en R4. Det är så som att det blir färre lärlingar sätter men ta tojar ska ta kappinge kort ta var flyger när man sätter. Nog snack flyger så det är lika väl. Och så får nästan Johanna bok ut. Hon är nog färre tycker vi pressen där men det blir bara vägen.
Och det är en bok som löser alla uppbyggningar som är i färgen. Allt som du kan läsa i färgen över. Av sedron, handskolan, kvällskolan och vad vet jag. Och det är väldigt mangel på lukar som att eviligt kvar börja till att lära till färgen och läsa. Till dömes är det äckliga fas som vet att man kan lära till orgelbygger i färgen, men heter så en katalog här som alla uppbyggningar är listade i. Vad krävs för att släppa in av de uppbyggningarna, vad stolsmöjliga man häver, vad man ska sätta sig i samband vid och så framvis. Så det här ska lukas gå i att hända boken vi gör det samstarv vi SK-fällare, eller fagfällare vi SK-fällaren 8. Så det är vi öliga spänt på hur sen boken kommer att utarsta sig. Att så arbetar vi vet du jag får det till göra det till en app till färdfondarna som man lukar kan slå upp vad att lämna vara lukar som TV står och är sina hemma så i. Men röna det så är sin skapa läsar omkörve alltså pricka dit under kommuner eller landsstyre om att skapa bättre läsar omkörve för dem. Nej, det gör det inte. Vi är primärt till för att stola på under frutjar fällskapet som är. Det vill säga att det tingen som folk gör att det är Leo skola och badnakar i örna, skottar och så framvis. Så akar uppgåva ligger i att röna att fjölka om till frutjar till på en som är till Sean-like och vad det kommer att vara. Men ja, så ganska en vanlig spårning. Var kommer pengarna från? Ja, det är så att i färgen är det öliga folk som spelar lotto. Och det spelar och så där neklotta helt vis för Jokon. Och det är så att du färjan för den fyrtöga eller en anställning ska kunna bjuda spel ut som är ett spel. Så ska man faktiskt ha en avtal vid SPF idrottavetting. Och det är primärt danska spel som har en god avtal vid idrottavetting eller idrottavetting har en god avtal vid danska spel. Här som man avvis upp att en avvis procentparster av hur som blir spalt 4 blir atterborren till idrottavetting. Och för ungdom så är så 20% i idrottavetting och härifrån får vi så 20% att du samlar puljerna som vi låter ut. I fjör var uppåt så vi finner 2 106 000 det var så 20% att du samlar puljerna. 30% för att till idrotten till idrottssamband förja, 15% för att till mentamalareje och 5% för att till meningsfulla breakout. Så det är några pengar och det kommer otroligt väl vid att de flesta som raxen nästan bara är helt uppe i stålet från för ungdomsra. Så det är nejot vi för ungdomsra för jag kommer klara sig som fällskap i förjon? Det är helt säkert nejot. Så långt som man är möjliga är jag få fortsätta en stol chatta med fällskap. Man tar sig om fraflytting och det är väldigt områdande att det frutjar till på smer till folk som har är intresserade bara skola. Det är ju alltså inte man sitter och lecture till Leo skolan att det är något till på till folkna och var det inte för ungdomsra eller att han stolen som kommer för ungdomsra så var alla helt flera fällorna släkt till. Men är det som pengar nog alltså stretcha till alla fällskap när få ta ut den där som ta incha? Ja, det är som att det hör man nog om fjällen att det manglar pengar till allt men det är så att det vill bort ut ett lima till alla. Men en näga som är upp nu till att lägga sig alla fällskaper att säga att för ungdom så. Sen 2 år är 6 fällskaper kommer att säga att och tar ju föringar inte spela för mer än där gör det för 5 månader sedan så mest det är till att det är minipart. Fram till att vi tar finns en fotboll stol och halt andra tools från mentamalarannon. Det har varit så är en lärare löknar i orsök valt inte jag knatter. Så ta för samma limatel och jag är som i fjör färman nog att inte minne. Men vi vana vid kanske profession kan man inte möjliga om skulle den gå. Men för ungdomsra är annars politiskt ohäft. För ungdomsra är pura politiskt ohäft. Vi det här var jag haft några diskussioner nämnt om man skulle kanske uttala sig om några politiska ämnen men det visar sig att jag vet här var så fjällbröta fällskap och för ungdomsra så är det äckligt tropult att uttala sig som man säger väckna atlar usenna så vi har valt det att hvis det ikke er okkur som er ekvelig generelt for bøten og ungdom som jeg helt, så vil jeg helst ikke si noe om det. Her er jo det politiske ungmannafellen som er en parster for ungdomsra, og jeg har alltid gjør godt arbeid ved at bruke seg til at det skal gjøres. Nu är det ju essentiellt vi ju huxa. Alltså hur det samsvar att det är ett gång till godt att skulle
Det går regler gott. Det är regler området att man häver tar man ner 2 stöd sen när man har kvar hatt och men det har vi klara regler gott och är rön i utanför dem att lägga ahärslig och att vi är så opolitisk som hur möjligt ta är ju i från så att det har regler väl. Super. Jag har alltid finns rätt väl att veta vad för ungdomsrå är på er. Ja, jag kände ju snägt till det Aron, men det gör ju så att för nu. Mhm. Jag hade vi för att tacka dig för då. Själv tack. Så får vi bara direkt till ett lä. Det var gå gamla där vi potten och pott. La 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 gamla diar Ein som mamma din sang da hon var ung som du Ein som hällde till vakna om notterna Läger som pappa du inte dansar i till Och jag Samma tjej Vi kliva för steina fej Du spyrst om evig liv och jag klär över Men einans tonlägor in kan ta Så skriva du ett lär Som kan röra och klia dig som liva Och som minnas det fyra tann Och i tro vär och du vid liva här och nu Men samma tjej vid liva för steina fär Känt och vi ökon som i havet flänt Säng la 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 la
hade festliga läge till Potten Podd. Gå gamla där hade vi resten höra av Voxbot som vi ju låta ägångmäster härifrån. Till kan sända sms in av 585 här det ser vad hattar.se att tycker sommar är. Och det ska grundas väl till att välja det som vi med det bästa Sverige till att kunna vinna. Och andra vinningen är så Badnafestivalen. Ja, och då så är det att om man inte ser på Badnafestivalbiljetterna så ska man vi märka till sms från Eisne. Telefonen var 505 Jag var utgör uppe i sms att lukka få sin vita om Tanutja som vill in i sommar. Och han samrån, hon kommer här. Ja, nu stand in i gällene. Jag vill hitta en av fitta som arbetar här. Hur heter du? Jag heter Annika. Hej Annika, kan du säga några synder om måten i sommar? Vad är det att sälja typ till sommar? Alltså negativt vid det här finns det är nek sort alltså neonfarver till dem skolt och apelsingult och sådär, men det är inte akkurat neon, alltså det är mer så stövfarvaktigt och det som man kan kalla neon. Och så är det nek leopardprint så där finns det. Och så är det nek leverresten som vi får äsna. Och sälja din nek vet Ja, hur är alltså farverna så där finns nu alltså det som är liksom neon, det är räväl de där. Det är ju nek neon. Hur är det som bestämmer vad det är in eller hur får det här vidare från? Alltså det är ju ta och ta färra alltså modamässiga och så ser man vad det är som jag får nu och så om det här som är in tar man ju handeln i köp in alltså så inte ta man vill fylla med modarna. Så det är alltså det ser hvis man får modamässiga så ser det alltså heter som är det nu heter det väl då. Och det som är väl då det tar köpa ut handeln nästa. Så det säljer neon och leopardprint som Jennifer skulle gå i sommar. Ja, alltså middelmängd annars, ja. Men det är ju det som är väl dumt, ja. Super, tack för det. Nu är jag inne i Matas och jag hittar en som arbetar här. Hej, hur heter du? Hej, jag heter Natasha. Hej. Natasha, kan du säga mig vad är in i sommar vi vill make up? Vad säljer du mest av i lötna? Och i lötna säljer vi ett öljänäck av punkfarvon innanför läppastifter, alltså lipglosser, kompakta lipglosser. Så säljer vi ett öljänäck necklalacka som inte är ja, som är eisner i punkfarvon. Eisner säljer vi nekva mascarar, säljer vattfastar, folk för över till det. Ja, så som är mer halvpars faktiskt. Och också så hvis man hever en punkfarvon eller läppastift, kan man så eisner hava alltså äktenskukar och sort eller hur sammansätter man make-upen och så? Det kan man så inte, men tar vi anbefaller vi ofta bara ha en simpla make-up någon till dem mascara. Nekva mascara eller en tonan eyeliner. Så det är inte alltså så fokus ver på varandra. Men kanske om man inte får fokus på ena, vad färg brukar man så till äktenskukar? Det kan vara en ordentlig stark farva, kombinerar vi en svarta eller en mörka gråa. Alltså ljusa färger samma vid den mörka så först en flotta kontrast här. Och så till varandra så bara en ordentlig neutrala. Så där vill fokus kosta in. Så som man vill vara ordentlig in och sommarslig så är det punkfärger jag var. Ja, så nu är jag. Det är det. Super, tack för det. Själv tack. Yes, det hade varit samråd vid gällorna och matas upp i sms. Jag har alltid att vi har som kunde konkludera att punkfärger är in i sommarböjen. Ja, jag har alltid inte tagit allt annat för manfölsna. Men det var inte kommentarer på. Det var en skoltje och spurte här på vad det är som är manfölk nu. Ta av det. Jag är nu färdig in i skolk och jag har vid Harvard Store så vi är på och det som jag ätla spela om det var vad det är som är in till manfölk nu i sommar. Så det är synter i mest vi har sett ölen ekvar jeans som är helt täska alltså ordentligt slitna jeans. Så här är det en moden också raver. Några roa t-shirts vi har sett några leverjackor. Så är det samma som det kommer för till några färger en neon lite som det att ska vara neon lila så en headstrudge och t-shirt kan vara neon. Vi säljer några sneakers just nu. Converse och några från Nike till så slitna jeans där. Så har jag sett otroliga keppar just. Det är mest med Michelin SS kepparna som är Chicago Bulls och så vidare. Det är det allt, ja. Ja, keppan tar är inne i Danmark med landa i några år i Göteborg. Hur spelar det till att allt är lite glopp i mitten att så kämpa för er? Det är väl in lunchen där, ja. Och det är nog mest i större byn att det är inte vi så när vinner provinsen och vi vill ju ganska mer provinsen där. Vi har sett några keppar Jack and Jones.
Alltså Jack and Johnson till Jackson. Tire är inte billigare än så Jack. En mycket näskap kostar 300 kronor. Nu är det viktigt att man inte missar näs. Det är inte så näck herbait. Så Tire Chicken Jones kostar 190 kronor. Det är så näck bättre här än det där. Såna ting spelar i snägvin. Vi ser också hittar som är billigt så tar det kött faktiskt för igen. Nu är det ett som man nu ser sen det mer till senast till döms shorts. Schalt inte sen är det inte kallt för igen så börjar man så några man får gänga shorts. Nu för då är det några som till sälja några. Ja, vi har sett näck mer shorts men det har haft in i öronen. Vi har nästan inte ett. Annars tar jag köpa shortsen så ändå det i första utsag så torrt så där slär inte fel där kostar man pengar här men i år har vi faktiskt sett det och vi inte ordan kom till sommaren men det är skott väver så vet ni kan se. Sällan det var för en 3 veckor sedan ta sig lite ordentligt shorts. Så väl, tusen tack för det. Ja, jag ser bara är glad för ich för shorts där. Men jag halte att ha varit sidan också väl punkfar vi är isen informant i sommar. Ja. Och sälja keppar. Ja, jag är faktiskt omgång kepp. Jag vill själva investera mig i keppar. Han säljer keppar för 400 kronor mer än det säger han. Ja. Jag är inte glad för det, men ja. Jag halte vid minna av sms-appingarna för alla just för. Ja, det är väl till få ett lä till att sända ett sms-adress så är kappen Leo och så väljer vi den vinnare. Ja, och telefonnummer är 505 inside my head. Hands up if you're down to get down tonight. 'Cause it's always a good time. Slept in all my clothes like I didn't care. Hopped into a cab, take me anywhere. I'm in if you're down to get down tonight. 'Cause it's always a good time. Good morning and good night. I wake up at 12. Men still åkorste, så først du avslåtter kring alt landet.
Nu lakkar vi prisnar og ekverstrykt, setusattrykt og impulstrykt vi 20%. Prislatsingen ver 1. juli for allar privatkundar. Sjálvvirkande, sjálvande. Trygt, hugsar om det. Veist du at tøyn lærere kan bøyleggja bøyligere skolebøker til tøyn og tøyna vinner? Kvittjalda fotlandprøys så du kan spæra flere 100 kroner. Les meira og o.fo. O til frema for leseromkurve i førjen. Everything black and white. I feel dizzy, like my fucking head is full of dynamite. Jump in my Mercedes, but it isn't quite driving right. I don't get it, I'm not drunk. A million people in the place, and there you are. And I was like, some girl talking, sounds like fucking white noise in my head. Everything's bending, you're the only focus in my lens. I don't get it, I'm not drunk. A million people in the place, but you're the one that gets me like, stupefied. Now I got you here, I'm unwrapping you slowly. Another button and some more of you is showing. And it all started with how my name is, whatever you call me. Yes, det var like Undressed, tja. Ja, du kan slippe ut av det. Jeg vet helt ikke hvordan det uttalas. Jeg er helt sikker, men Kim Serian akkurat. Serian, et eller annet, ja. Det sier vi. Det kan vi ja. Vi da finner ja. Vi da finner en rikve av sms-en, og jeg halte vi ferdig holdt vi lese noe. Her er en som skriver, jeg får hun og meg sammen med noen fytta godklump i alt sommer, det er helt sikkert mye hattarpunkt. Og sjølvand er sommerfestivalen, ja, gleder meg supernik, og vanlig er en masse av sol. Jag kan ständra mig. Ja, det var så. Ja, sommarfestivalen med major. Det kan vi. Så onkel skriver för var earlier så mot hattarpunkt turen och på Slattartind. Finna mat jag börjar vikskiftet. Jag har alltid flyg för på Slattartind till morgon eftersom det långt där. Det är morgon, ja. En ska vara det bästa sommaren är en Spania-ferie i august.
Hattarpunktet är utan om 2-4 dagar tar jag en gång till Alanya, massor soul och cocktails. Sommar 2013 blir läckert. Ja. Hattarpunktet utan man blir liv vid sina utbyggning där och så rocka till Voxpot i nästa vecka om i vinner. Ja, till utan var läckert att äntligen få hickna. Här är ett rättligt festligt där. 3 år att börja. Hattarpunkter utan tarven och alla säger. Han blir väl stottlig. Ja. Men den är alltid vi man för otroligt hånt nästan. Ser man vi en sån här Tomar känsla att man klarar rekord. Jag hoppas på att han tar med Maria. Ta Maria tar man var inkre men ja, är då väl så just stottliga nu. Hade punkt i mina sommarferie var jag för Interrail. Jag tror jag vi kan vinna chamar för ett skål. Vi får vilja nekland i Europa. Det var en lärorik och oklöjmlig ferie. Kanske kunde till toppan av via German till en glädjen vinnare av en ägång med Voxpot. Hälsan Europa-gentan. Det bästa av er familjelever i Näsvik, deilt att släppa hugga sig samman vid öron barnafamiljen. Och vi kommer inte säga en barnafestivalbiljett. Vi där bara finns 2 sms till som inte säger barnafestivalbiljett. Så här vill lätt att finna den där. Men hinne, ja, här är Rikva. Ja, det är väldigt tropos. Men skulle vi inte ta en sanka träd för att slå på stämma och Ja, jag har alltid varit lä och med så kommer vi lägga som diskutera vinnare. Ja. Till läget har vi så i manstens har vi Avicii. Vi och Nicky Romero. I could be the one. Do you think about me when you're all alone? The things we used to do and used to be. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. Do you think about me when the crowd is gone? It used to be so easy, you and me. I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free.
hade var I Could Be The One vi Avicii och Nicky Romero. Vi tar bestämma oss till några vinnare, men ska vi läsa några smsa chat eller? Ja, det kommer gott. Här är flera som är ordentligt gå. Hade punkter helt säkert att fitta prinsessa kommer hem i juli. Hade punkter var gänga ner i Voxbotten och lust efter Iron Maiden Legends vi en dejlig ha hikvo. Ja. Två släpper så gänga vi en hikvo nu. Ja. Voxbot. Men ska vi ta vinnaren? Jag håller där. Ska vi ta när tvär? Ta hette sms. Vi tar en son på 20 månader och en på 6 månader, så hattar punkter 28 sommar vara Olasöga, så tar färre i först kläder som om man har gjort, och tar vi färre att trilla om man och nian och köpa balloner och annat gott. Och så för all familjen har haft ni 8 juli äta, som vi gör kvar i Olasöga, tar vi honaligt. Och vi ser också samband vi kommer i 18, så här som vi kommer som skriver hatt sms har vi vunnit tvär biljetter till Barnafestivalen. Och tant som vi då valt att vinna biljetterna till Voxbond, det är ett en som skriver ett helt otroligt positivt sms till någon som bor utanlands och har hemlångsol och allt möjligt annat. Till er ständer, jag har inte haft ett ordentligt förre sommar och i länka tog. Så mitt hattarpunkt är föringar, förjar och den dejliga första sommarmoralen som jag i länka tog jag har saknat. Det är för jag smöjlar till allt och alla. Tog vi en smöjlar dämpasta tunga och yle. Så tar vi hugga ballad vid familjekänningen och hoppas att få ett smöjlande gott sommar. Hälsans smöjle. Hade varit öde positivt och ja, snackar om den dejliga förska sommarmoralen, så jag alltid hon ska få ett gott sommar som vi är största vid Voxbotten i nästa vecka. Ja. Ja, vi ser dock en samband vid kommande efter sändningen. Efter är bara jag kommer att tacka för det boja. Ja, det var så senaste sändningen jag kom. Ja. Hesen sinne. Hesen sinne, ja. Och vi måste ju tacka stolen Jakob, och det är vi tackar trikt Atlantic Airways för ungdomsra och froskaprojekten förra stola sändningen, och den här stol så hade vi inte körligt haft den sändning. Nej, och det är sen jag flera där vi jamlade dem så det var för ungdomsra. Så ja, det var ett otroligt gott samstarv, och jag bara jag har haft några läroriga veckor. Vi har huggat kon här uppe i studion Öras 2. Det har vi. Och vi ända bara vi att inte öllon ordentligt gå när vi pratar någon till som manglar. Och sommarferie, alla festivaler och ferier och annat gott. Och vi ända vill lära någon som är faktiskt börjar i sändningen när vi har första sinne. Det är Macklemore och Ryan Lewis vid Drift Shot. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, damn, that's a cold ass honky. Rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, set my gator shoes. Those are green draped in a leopard mink. Girl standing next to me. Probably should have washed this. Smells like R. Kelly sheets. But shit, it was 99 cents. I get copping it, washing it. About to go and get some compliments. Passing up on those moccasins. Someone else has been walking in by me and grungy fucking man. I am stunting and flossing and saving my money, and I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have his hand-me-down? Velour jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dig it. They had a broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket. Then I bought a kneeboard. Hello, my ace man, my mellow. John Wayne ain't got nothing on my fringe game, hell no. I could take some pro wings, make them cool, sell those. The sneakerheads will be like, he got the Velcro. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. What she know about rocking the wolf on your noggin? What she knowin' about wearing a fur fox skin? I'm digging, I'm searching right through that luggage. One man's trash, that's another man's come up. Thank your granddad for donating that plaid button up shirt, cause right now I'm up in her stunt. I'm at the Goodwill, you can find me in the I'm not stuck on searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand and rock that motherfucker. The built-in onesie with the socks on that motherfucker. I hit the party and they stop in that motherfucker. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's $50 for a t-shirt. Limited edition, let's do some simple edition. $50 for a t-shirt, that's just some ignorant bitch. Shit. I call that getting swindled and pimped. I call that getting tricked by business. That shirt's hella dope. And having the same one as 6 other people in this club is a hella don't. Peak gang, come take a look through my telescope. Tryna get girls from a brand, man, you hella won't.
then you hella won't. Goodwill. Poppin' tags. Yeah. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'll wear your granddad's clothes. I look incredible. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'll wear your granddad's clothes. I look incredible. Hey, come on, man. I'm in this big ass coat from that thrift shop down the road. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Is that your grandma's coat? Beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve ved Førja Ungdomsra og Froskaparsetter Førja.